Det här är Aktuellt ikväll. Vi sänder direkt från Sarajevo, den belägrade huvudstaden i Bosnien. Här har granatbeskjutningen intensifierats idag. Minst 3 människor har dödats och ett 20-tal har skadats. Detta samtidigt som de bosniska serbernas parlament, bara 3 mil härifrån Sarajevo, håller på att ta ställning till fredsplanen för Bosnien. Vi sänder direkt från en provisorisk studio i det bosniska tv-huset. Ett tv-hus som delvis ligger i ruiner. Det är svårt att föreställa sig hemma i trygga Sverige hur det egentligen ser ut här nere i Sarajevo. Oavsett hur många tv-inslag man har presenterat om kriget i Bosnien. Så därför beslöt jag mig för att fara hit ner själv för att se och uppleva med egna ögon. Ja, det börjar allvaret. Fram till Split vid den kroatiska medelhavskusten var det som en semesterresa med vanligt reguljärflyg. Nu är det FN-flyg som krävs för att ta sig de återstående 15 milen till den bosniska huvudstaden. Det är inte längre än mellan Stockholm och Gävle. Vi flyger över serbkontrollerat område och vi hör att 10 människor har dödats i Sarajevo det senaste dygnet. När vi landar på Sarajevos flygplats är ankomsthallen bombat. Och granater har träffat också kontrolltornet. Det är FNs styrkor som skyddar flygplatsen som ständigt är utsatt för beskjutning. En pansrad bil ska ta oss in mot stan. Vi åker nu huvudleden in mot Sarajevo. Det som nu kallas krypskyttarnas allé. Här kan vi när som helst och var som helst bli beskjutna av serber från kullarna eller husen omkring. Men vi är skyddade, vi är privilegierade med vår pansarbil och våra skyddsvästar. Halvvägs får vi lämna FNs skydd och tar oss i en förstärkt hyrbil in mot centrum. Stan är fullständigt överlagd. 300 000 människor lever i en spökstad, stor som Malmö eller Göteborg. Hur är det möjligt? De flesta dödsoffer i Sarajevo har krävts i bröd- och vattenköer. Men ändå vågar man köa i 5 timmar för veckoransonen på 2 paket cigaretter. Det var ingen attack den här gången. Men här var det. Precis här, mitt på torget framför katedralen, så slog en granat ner dagen innan vi kom hit. Man ser fortfarande hålet i asfalten. 4 människor dödades. Och många, många skadades. Och här inne i katedralen firar katolikerna nu en förbrödringsgudstjänst. Pa živimo pod stalnom opasnošću. Bojimo se granata. Ali svejedno radimo svoj svećenički posao. How do you go home? By foot. By foot every day, whole day. Isn't it dangerous? Yeah, always is dangerous. But we must walk. Every day, whole day. Mer än 8000 människor har dödats här i Sarajevo under det gångna året. Och det här, där vi nu befinner oss, är en av de många parker som har fått göras om till begravningsplats för att alla döda ska kunna komma i jorden. Den ligger alldeles intill Sarajevos gamla OS-Olympiastadion. I kako žive sa svima mi grobljima okolo ovdje? A teško, teško, tužno. Svaku sahranu, svaku, sve, to nam teško pada, oplaćemo. Sa svim se suosjećamo. Danas, upravo prije nekoliko sati potpisan je sporazum u Atini. Što vi kažete na to?
Ma ne znam. Evo vidite i sami. Oni su to potpisali, a i dalje pucaju. Naprosto ne vjerujemo da će to biti, da će se to išta ispoštavati. 1914 startade första världskriget med ett skott på en av broarna i Sarajevo. Nu är det krypskyttarna som tvingar Sarajevoborna att springa för livet. Kriget har slagit ut det mesta i stan. El och vatten i de flesta bostäder, arbetsplatser, samhällsinstitutioner. Kvinnorna köar vid vattentäkten. Det här är den enda mannen. A znate šta, kao što sam malo prije rekao, moja supruga se boji doći ovdje, boji se granatiranja, tako da smo jednom prilikom doživili smo masakr na pivari, tu u blizini je bio masakr, a mi smo bili na vodi prije, na pola sata nego što će masakr taj biti. I od tog trenutka strah je dolaziti ovdje, tako da ja dolazim i presivam vodu, ona ispira hladne kući. Plašim se. Mene je strah jako. Strah jako izlaziti otvorenog prostora. Jer je puno granatiranja bilo oko zgrade. I inače granatiranje jako puno ima. Nöden har tvingat fram nya lösningar när priserna är skyhöga på svarta marknaden. Nya recept på gräs och nässlor. Tu imam zasađeno malo luka. Koliko toliko da se preživim, jer vrlo je skup, dosta košta i tako da je ovaj komad zemlje dosta došao, da može biti jedno 7 dana se može preživiti. Men bröd är huvudfödan för Sarajevoborna idag. Och även om man har det knappt så vill man gärna bjuda på det lilla man har. Och det bosniska brödet smakar delikat. Man försöker hålla skolorna igång så gott det går, men det är inte lätt när granaterna faller. Och det krävs alldeles speciella lösningar. Mila. Braga. Braga. Ako kažemo da nam je A3 centimetra. Kako možete održavati 2 razreda u jednoj učionici? Teško je, djeca su tim oštećena, ali drugih uslova nemamo. Mi imamo sreću da nismo u podrumskim prostorijama. Većina naših kolega je u podrumskim prostorijama, rade u podrumima sa djecom. Mi imamo tu sreću da smo dobili ovu učionicu, da radimo i po 2 razreda istovremeno. Man väntar sig verkligen inte att man mitt i den här fruktansvärda förödelsen i Sarajevo, där nästan varenda hus har fått en träff, ska kunna gå på teatern. Men det kan man. Här inne, i den här sargade byggnaden, en trappa upp, så spelar man 60-talsmusikalen här. Well, this is a kind of defense we can give and to give some hope to these people, and we are trying our best at least for an hour they can forget for the tragedy that's going outside. Ja, det har blivit vår också i Sarajevo. Man har lagt den hårda vintern bakom sig. En som kan jämföra situationen för Sarajevoborna då och nu är WHO-läkaren Margareta Rubin, som jag träffade här i Sarajevo i morse. Och så här ser hon på läget idag. Mycket bättre.
Vad jag så jag kom ju igår nu då, men människor är ju glada, de ler. Det har blivit en optimism i stan som inte har funnits tidigare. Vet, man har överlevat vintern. Många trodde inte man skulle göra det. Vänsovenplanen kommer väl att skrivas under ikväll. Nu, för första gången sedan det här kriget börjar, så går utvecklingen i gynnsam riktning för första gången. Och det känns när man är i stan. Men hur mår människorna? För de har ju ändå inga arbeten. De lider brist på allting. De har varken elektricitet, vatten eller mat. De har vatten varje eller varannan dag och de har elektricitet lite nu och då. Det är mycket, mycket bättre än vad det har varit. Och sen ska du komma ihåg en sak, att människorna i den här stan har haft en psykologisk försvarsmekanism som har gjort att de förnekar att det är krig och att situationen är så svår som den är. Man har fått koncentrera sig på att överleva dag från dag. Men nu håller de här försvarsmekanismerna på att rasa. Vilket kan ha negativa konsekvenser. Hur ser framtiden ut för dem? Mentalt, psykiskt? Ja, det finns många konflikter under ytan. Som jag pratade om igår, man är väldigt besviken på de som har lämnat Sarajevo. De kommer ha svårt att komma hit. Sen har man den då militära fienden. Sen tror jag inte att man har börjat få tänka i termer som att bygga upp det här samhället ännu. Men när man gör det så står man ju inför fantastiska problem naturligtvis. Va? Och sen har vi depressionerna och sen på sikt kommer vi också se mer av det här posttraumatiska stresssyndromet. Vad innebär det? Det innebär att plötsligt, det kan gå dagar, månader eller år, så kommer svåra traumatiska upplevelser upp till ytan och människor kan bli mycket psykiskt sjuka kan man säga och behöver hjälp. 90% av Sarajevos befolkning anses redan nu vara i behov av psykiatrisk hjälp och det gäller både vuxna och barn. På Sarajevos sjukhus mötte vi en helt vanlig familj som drabbats av krigspsykos. När 45-åriga Radojka fördes till Kosovo-sjukhuset höll hon fortfarande krampaktigt tag i den döde sonen Ivan. Efter intensivvård kom hon hit till den psykiatriska avdelningen tillsammans med maken för att få hjälp. Det finns många i en liknande situation. Barn som vuxna, närmare 4000 har hittills sökt hjälp. Vanliga Sarajevobor som gått igenom isen på grund av terrorn. Vars liv trasat sönder, inte bara fysiskt utan även psykiskt. Nakon toga što se dogodilo, izgubio sam volju i smisao za život. Tuga me stalno sa mojim sinom opuzima. Stalno se sjećam svoga sina. Jako mi je teško. Over 90% of the people here, civilian people, are suffer from some kind of symptom, psychiatric symptom, which rates from more or less severe neurotic symptoms to very severe form of depressive and post-traumatic stress disorder. And the rate of suicides are 10 times higher than it was before the war. Radojka och maken Mirko visar bilder på Ivan. Mirko var tidigare yrkesmilitär med överstes grad. Förlusten av Ivan, det enda barnet, väcker så fruktansvärda minnen trots 8 månaders vård. Najveći je problem nama sada. Mi smo 10 godina želi djete da imamo. Supruga je bila bolesna. 10 godina smo želi djete da imamo. Nakon 10 godina mi smo djete dobili. I sad smo ga izgubili. To je najgore. Is Sarajevo slowly turning into a loony bin? I can tell you that Sarajevo is becoming the vast lab, the vast laboratory in the world for PTSD and for all reactive mental disorder. Body.
Det finns idag 3 miljoner människor som lever på flykt i det forna Jugoslavien. Och om det nu blir fred så är tanken att de ska kunna återvända till sina hemtrakter. Men kommer de att kunna det eller överhuvudtaget vilja återvända hem? Aktuellt var som första tv-team med vid evakueringen av en kroatisk by. En by som utsatts för etnisk rensning av muslimer. Förhoppningen var att det skulle gå snabbt och enkelt att ta sig till byn Miletici. Men sökandet efter landminor tog tid och vägen blockerades delvis av att bergssidan sprängts. När vi når den sista muslimska vägspärren före Miletici så är det stopp. Stämningen så uppjagad att det inte går att ta ut kameran ur bilen. FN-lastbilarna backar upp till vägspärren för att hämta 22 överlevande från byn. Det är djupt chockade människor vi möter på väg ut ur stridsområdet. För en äldre kvinna blir det för mycket hon kastar upp på det nakna flaket. Andra gömmer sina ansikten för att sörja i enskildhet. Oni su meni vikali da ga ne mogu okrenuti kad mi sad kazuši gore da je zaklan lanc. Tako da je obrinut potrebuški, pošla je bijela, bila ona je crvena oko vrata. Kroz leđa je ubijen. Ja ne znam šta da pošla. To je grozno, ko nije vidio ne mrže se reći. Da dolazi je tu brzo mir i kao nećemo mi puno biti izbjeglice. Mada je to pretrpano da mi ne idemo, ali mi smo ipak odlučili. Teško nam je to i mi smo prestrašeni, morali smo ići. De säger att det var Mujahedin, gerillasoldater från Mellanöstern och Afghanistan som mördade deras nära. Jag plåtsar måste om jag går i brat. Poginom jag i tajtja i brat. Pa ne znate kako? Pa ne znam, ostavili su i ostavili su klijećeć gore. Neki kažu da su i zaklali, neki da nisu, ne znam ništa. Nisam izmila, ni vid zamotan. To je moj brat, sin, a on je čerka. Nema 20 godina, nikom nije kriv. Nästa dag återvänder vi till skolan dit de kroatiska flyktingarna förts. Fler än 2200 har kommit hit till Nova Bila. En madrass per vuxen är det som de nu har som hem. Få fick med sig mer än ett ombyte. Blöjor, schampo och barnsalva saknas. Men som om det inte räckte med att deras familjemedlemmar mördats och deras hus plundrats och bränts ner. Det finns ingen mat till flyktingarna i skolan när vi besöker dem. Pa prije 3 dana, ja mislim da su tek jeli to, oni su već 7 dana izbjegli u drugo jedno naselje. Kako kažu ljudi, ovako doslovice ponavljam, da su oni pojeli svu hranu tom naselju u Grahočićima. I sad su iz Grahočića preselili u Novu Bilu, još ništa nisu dobili, osim nekog keksa djeca su dobila. To je sve za sada. Dottern har inte fått riktig mat på 3 dagar. Något senare kommer en bonde med mjölk till barnen. De vuxna får vänta. De hoppas på att få en tallrik ris eller potatissoppa och en skiva bröd senare på dagen. Är det ett liv under all värdighet som väntar dessa människor eller kommer de att återvända hem när det väl blir fred? To je etničko čišćenje. Mislite vi da će se moći vratiti kući? Ne vjerujem, nikad više. Barnen verkar anpassat sig bäst i situationen, men deras teckningar som visar krigets värsta sidor avslöjar vilka minnen de bär på. Och finns det något att återvända till? Ja, vår sändningstid med Sarajevo går mot sitt slut. Och nu vill jag fråga dig, Jarl, vad är det som har gjort det starkaste intrycket på dig de här dagarna? Ja, jag tycker att det var oerhört bara att se människorna när de går på gatan, när de väntar i sina brödköer, när de väntar i sina vattenköer. Och detta gör de fastän de vet att en granat kan slå ner när som helst, att de när som helst kan bli träffad av en kula från en krypskytt. Det är något alldeles oerhört tycker jag, denna
viljan att försöka leva ett normalt liv trots allt och trotsa våldet, vägra låta sig underkastas, att leva ett, det är ju en storstad här, att få fortsätta leva sitt normala liv, eller i alla fall låtsas göra det. Just nu så sammanträder ju då de bosniska serberna i sitt så kallade parlament. Vad har Sarajevoborna för förväntningar på det här mötet? Och vad har de för förväntningar på fredsplanen? Ja, jag tror inte de har några förväntningar som helst. Även om serberna kommer att skriva på det här fredsavtalet ikväll eller imorgon eller när det nu blir, så tror ingen här i Sarajevo att serberna kommer att respektera det. De har dåliga erfarenheter tidigare. Granaterna fortsätter falla över Sarajevo. 3 människor dödades idag och 20-tal skadades. Så vad man hoppas på här, det är att USA, att väst ska sätta hårt mot hårt och nu börja bomba serbiska ställningar och lyfta vapenembargot mot Bosnien så man kan få börja försvara sig själv. Med det så tackar jag dig, Jarl Albrelius. Och nu så har vi per telefon med oss Rolf Fredriksson som befinner sig i Pale, där alltså de bosniska serbernas parlament finns och där de alltså sammanträder sedan några timmar tillbaka. Hur är läget just nu? Ja, vi befinner oss alltså i Pale. Det är en skidort bara 2 mil i bergen från 2 mil från Sarajevo. Här sammanträder alltså det så kallade parlamentet i ett sporthotell. De har alldeles nyss tagit en paus, men diskussionerna ska fortsätta, kommer att pågå hela kvällen och natten, och omröstningen blir det nog inte förrän imorgon. Det är först imorgon som vi kan vänta besked alltså? Ja, vi får ju inte följa diskussionerna. Vi har hört att flera ledamöter talar emot att godta fredsplanen. För serberna här så är det oacceptabelt att serber enligt fredsplanen ska bo i områden som kontrolleras av kroater och muslimer. Att serber ska ge upp områden som de vunnit och tagit kontroll över under kriget. Samtidigt, den del vi fick höra tidigare idag, så var det ett oerhört tryck från Serbiens president Milosevic och Greklands premiärminister Mitsotakis för att de bosniska serberna ska skriva under, annars återstår bara självmord. Och känslan nu ikväll är väl att det ändå lutar mot ett motvilligt ja från de bosniska serberna. Tack för det, Rolf. Ja, Stig, när tror du, om de nu säger ja till fredsplanen, när tror du i så fall att den kan börja gälla? Ja, det finns ju en ganska noga utstakad tidtabell. Men ibland får man en känsla av, särskilt när man har tagit del av upplevelserna från Sarajevo, att de stora problemen kanske börjar när freden bryter ut, om freden bryter ut. Då ska man börja flytta människor. Ja, just det. Då ska man då förverkliga den här fredsplanen. Flyktingarna ska ha möjlighet att återvända hem och man ska bosätta sig i de här 10 regionerna som Bosnien ska uppdelas i. Och lite grann, eller rätt mycket, handlade ju om en belöning för etnisk rensning. Och de har ju lyckats egentligen, ja, då. Och även när, med den karta som det då kommer att bli. Men tidtabellen ser väl ut så att om nu då alla parter godkänner fredsavtalet så ska FN:s säkerhetsråd sen slutgiltigt godkänna fredsavtalet. Och det tror inte jag sker förrän det också är klart hur den här stora FN-styrkan ska se ut, vilket mandat den ska ha och hur befälsordningen ska vara och vilka regler som ska gälla för när den FN-styrkan får ta strid. Det måste först vara avgjort innan FN:s säkerhetsråd godkänner fredsplanen. Sen ska det bli vapenvila inom 72 timmar, inom 3 dygn. Och sen ska det ta 45 dagar innan alla styrkor har gett sig av till de här 10 regionerna. Jag tänkte på det, om de nu säger nej, vad händer då? Ja, medlaren David Owen sa till exempel idag att man ska genomföra fredsplanen i alla fall och inte ta så stort hänsyn till det här med serbiska parlamentet. Men det som alla då räknar med händer är ju istället att USA ensidigt bestämmer sig för flygbombningar. De här svårigheterna då med att genomdriva fredsplanen, som du säger, stora folkförflyttningar och så, det kommer ju ställa krav på FN-trupperna. Vad kommer de att ha för mandat? Ja, det är den centrala frågan, vad de kommer att ha rätt att göra och inte göra. Man kan säga att det formellt handlar ändå om en fredsbevarande operation, därför att det handlar om att bevara ett fredsavtal. Men det handlar också om att genomdriva det här fredsavtalet. Man kan tala om
genomdrivande åtgärder eller fredsframtvingande åtgärder. Och uppgiften för FN-styrkan kommer ju att vara att ta itu med förband eller friskaror, lokala förband som vägrar sluta slåss, hålla dem ifrån varandra, kanske gå in och avväpna dem, ta hand om tung utrustning, tunga vapen, patrullera och bevaka gränser, se till att humanitära hjälpsändningar når fram. Och det är mycket, mycket möjligt att de här trupperna kommer i strid, och då måste det finnas regler för vad som händer då. Tack ska du ha. Och vi ska också påminna om vårt telefonväkteri om kriget i Bosnien. Och programmet det börjar klockan 21.55 här i kanal 1. Och en panel med 15 personer svarar på frågor. Och ni som har slutsiffran 21 kan ringa 08 14 88 00 eller 08 24 15 00. Och dit kan alltså ringa nu om ni har slutsiffran 21 och om ni har frågor som ni vill ställa.